Och den här delen då, uppgift 17 och framöver, så det är med miniräknare. Och ja, och det är del D heter den. Så vi kan börja med det. Ett banklån på 60 000 kronor ska amorteras med samma belopp varje månad under 10 år. Hur mycket ska amorteras varje månad? Så hur skulle man börja med den? Så man ska börja med 60 000 dividerat med 10 år. Men varje månad, så det finns 12 månader på ett år. Så har vi 60 000 dividerat med 120. Så har vi 600 dividerat med 12. Eller 300 dividerat med 6. Som ni ser här nu. Alltså om jag halverar den, så har jag 500 kronor. Så svaret är 500 kronor.